Näst upp är Ulf Bjelke. Och du ska prata under rubriken vilka data används när den svenska rödlistan tas fram. Och ja, kort och gott, du är biolog och limnolog på Artdatabanken. Varsågod. Jag ska prata om rödlistan. Kommer den här nu eller? Det kom ingen bild. Jag ser den här nu, men där. Så. Jag ska prata om vad vi använder när vi tar fram rödlistan. Vilka data vi har och vilka data, framförallt kanske vilka data vi skulle vilja ha. Vad vi hoppas på i framtiden. Och men för att inleda där så skulle jag vilja prata lite om hur rödlistan fungerar och hur den kommer bli framtagen. Många av er vet det redan, men det är aldrig fel med lite repetition. Det har ju en liten bild här, men det syns. Internationella naturvårdsunionen då, där vi är medlemmar, har ju tagit fram ett rödlistningssystem då, som används i allt fler länder och har använts sedan 90-talet och tidigare versioner fanns också. Sverige använder detta, våra grannländer använder detta. Det finns ju globalt också en rödlista på, enligt samma system. Och många länder, allt fler länder använder det, men en del länder har valt att ha egna system för rödlistning. Vad man gör när man rödlistar är att man placerar in olika värden i en algoritm och så får man ett utfall då om en art är livskraftig eller om den är hotad eller starkt hotad och så vidare. Och i Sverige går processen till så här att vi har ungefär drygt 50 000 arter att börja med. Vi har inte kunskap om alla dem såklart, men ändå vi känner att vi har så pass mycket kunskap om ungefär 20 000 arter, drygt 20 000 arter som vi kan bedöma i rödlistan. Och i senaste rödlistan så blev det 4 700 arter. Det var ju 2020 då. Om vi tittar på, det här var ju lite, högst upp här ser ni ju kategorierna. Men, och det här är nog ganska god kunskap om de här kategorierna, vad de betyder ungefär. Men däremot kriterierna då som är minst lika viktiga, är inte alla som har full koll på. Där har vi de här A, B, C, D och E-kriterierna. Och en art kan ju tillhöra flera kriterier. Och vad är det man mäter? Jo, vi mäter ju minskningstakt, det är den viktigaste faktorn. För att titta på arternas framtidsutsikter. Är arten fragmenterad? Finns det extrema fluktuationer? Utbredningsområdets storlek är viktigt. Och antal lokaler. Och i A-kriteriet, som är det enklaste kriteriet, där tittar man bara på minskning. Alltså minskningstakten för arten. Eller om den ökar, det kan den också göra. Eller om den är stabil. B-kriteriet, som är det vanligaste kriteriet i rödlistan, det är då när man vet att en art minskar, men den är också ganska ovanlig och ofta fragmenterad och eller har stora fluktuationer. Och två av tre av de här behöver vara uppfyllda. C-kriteriet är en lite variant av den. Det är ganska ovanliga arter som minskar. D-kriteriet är mycket ovanliga arter som inte behöver minska. De är så ovanliga att enstaka händelser kan riskera deras framtid i landet. De kanske bara finns på 5-10 lokaler. Och E-kriteriet används sällan. Vi har inte använt det på länge i Sverige och utomlands används det inte heller så mycket. Det är ju den population variability analysis. I grund och botten relevant skulle det kunna vara fantastiskt. Men det krävs, man har ju sett att det krävs otroligt bra data på alla nivåer för att stoppa in i, om en organism, för att stoppa in i den här modellen då, för att det ska bli ett bra resultat. Har man 8 variabler som är jättebra och 2 som är mindre bra, så blir det inte inget bra resultat. Så det frångår man allt mer. En annan viktig faktor är bedömningsfönstret. Hur lång tid tittar man på? Har man insekter så är det ofta 10 år. Ettåriga arter har 10 år. Tre generationer är annars måttet för arter som har längre generationstiden 3 år. Och då är det ju till exempel för kryptogamer kan det vara, man bedömer på 30-100 år då, om de har 30, till exempel 33 års generationstid.
Så att det finns lite sådana här saker som är väldigt bra att veta om man jobbar med naturvård. Och lite av underlagen som vi har i rödlistan. Vi har ju mängd olika källor. Vi har ju miljöövervakning till exempel. Olika fågeltaxering. Vi har provfisken, bottenfaunaundersökningar och andra fjärilsinventeringar. Jakt- och fiskestatistik används. Landningsdata för fisk. Provfisken. Vi har ju data på habitat också från riksskogstaxeringen och från Jordbruksverket på hur går det för habitaten, minskar de eller ökar de. Citizen Science givetvis väldigt viktigt, alltså det som rapporteras på artportalen som inte är systematiskt systematiska undersökningar utan läggs in av naturkunniga personer. Forskning om arters miljökrav och ekologi då är ju också viktigt som man kan titta på. Nu ska jag gå igenom några grupper här där vi har ganska bra data. Och jag ska även göra några exempel på vad som pågår ute i landet och det som vi såg 2020. Fåglar är den grupp där vi har bäst data, helt klart. Vi har ju, och det kommer ju från fågeltaxeringen där man sedan 70-talet har gjort de här inventeringarna varje år. Och sedan slutet av 90-talet har man förfinat metoden så att den är än mer robust. Det är därför det är flera grafer här. Det finns lite olika varianter av det här, men de visar ungefär samma sak. Och av Sveriges häckande fåglar så är det hela 45% som är rödlistade. Det är en ganska anmärkningsvärd siffra. Med tanke på att det är där vi har bäst data också. Man kan fundera på, hade vi så här bra data om alla 50 000 arterna, hur många arter skulle vi ha på rödlistan då? Det kan man ju inte veta, men man kan fundera på det. Några exempel här bara. Bland alla fåglar som finns. Tornseglar har ju minskat sedan 70-talet och är nu rödlistad och starkt hotad på grund av den här minskningstakten. Gulspärr likaså, inte riktigt lika hotad, nära hotad. Några arter ökar också, steglitz till exempel som har ökat under 2000-talet. Och sädesärla minskar. Den är fortfarande livskraftig men den låg ganska nära att bli rödlistad senast. Och fortsätter den minskningen så kan den bli rödlistad framöver. Så här har vi bra kunskap, men det man inte alltid har bra kunskap om det är varför fåglarna minskar. Det är många fåglar som det finns frågetecken kring varför de minskar. Man har aningar då, men det kan ju vara häckplatserna och det kan vara boplatsbrist och det kan vara minskning av insekter och det kan också vara på övervintringslokalerna. En annan grupp. Däggdjur, där har vi mycket data från jaktstatistik till exempel. Men det är även fågeltaxeringen här. De har ju hängt på några arter sedan drygt 10 år, som till exempel igelkott och skogshare som vi ser här. Så att de inventeras samtidigt med fåglarna. Och då har vi fått data på de här. Skogsharen och igelkotten kom in på rödlistan nu 2020 på grund av minskningar. Och båda de här, eller framförallt igelkotten, har säkert kunnat vara aktuell för rödlistan tidigare, men det saknas data helt enkelt. Och skogsharen är en art som missgynnas av snöfria vintrar och konkurrens från fältharen, som är en främmande art. Igelkotten minskar på grund av framförallt trafik, men även grävlingpredation misstänker man. En annan kartering som finns det är ju fjärilsövervakningen. Den påminner ganska mycket om fågeltaxeringen. Sedan 2010 har man gjort de här undersökningarna för dagfjärilar. Och här är det viktigt att veta några saker då när det gäller. Det ser ju väldigt bra ut att man har sådana här inventeringar. Men det finns ju nästan 3000 olika fjärilar i Sverige. Och dagfjärilar är ju bara en liten del, det är några hundra arter eller något sånt. Så att för de flesta arterna har man inte alls så här bra data. Och en annan sak när man ser de här graferna, det är ju att den här startpunkten, när den började då 2010 så hade stora förändringar i landskapet redan skett. Försämringar av jordbrukslandskapet, tätade skogar och igenväxning på många lokaler. Så att de här nivåerna har ju varit, som var 1,0 då 2010, de har ju antagligen varit betydligt högre. Fiskar. Jag träffade en marinbiolog här på lunchen som knarrade över att det var väldigt lite marint på den här konferensen. Men jag tror jag hade en bild på pigghaj då. Det är mycket provfisken från gamla Fiskeriverket och nuvarande SLU Aqua då har under årtionden provfiskat både i sjöar och vattendrag och till havs.
Och vi har även landningsdata för de här kommersiella arterna som används. Och så det är oftast en kombination av det här. För det är ofta sällan man får en graf i hela landet. För det är så många olika bestånd. För till exempel för lake så finns det bestånd i de stora sjöarna. Det finns i små böcker och så vidare. Och det är olika fisken så. Men de här arterna har minskat båda två. Laken har minskat. Man tror att den har minskat på grund av att det blivit varmare i de här bäcken. Det är framförallt i rinnande vatten den har minskat. Det är en kallvattengynnad art som blir sämre konkurrent när det blir varmare. Pigghajen har minskat på grund av yrkesfisket. Kärlväxter är en grupp, nu lämnar vi djuren här, en grupp där vi har ganska bra data också. Här har vi några exempel från Riksskogstaxeringen och från Floraväkteriet som båda är viktiga, gör viktiga insatser här för kärlväxter och även på andra sätt. Knärot har ju varit uppmärksammad på senare år på grund av att den är i skogsdebatten framförallt. Det är en art som, som är fridlyst och den kan stoppa avverkningar och det har varit mycket debatt om den. Det var mycket debatt om den. Cypresslummer är en art som har minskat, det har vi sett från Floraväkteriet. Nederst här ser vi en positiv graf. Det är den här invasiva arten strandkotula då, som har ökat väldigt mycket. Det är en art som inte bedöms i rödlistan. Det är inte ingen inhemsk art. Så att, men däremot så ger ju den indikationer. Och den har ju orsakat att flera arter kommit in på rödlistan, bland annat glasört. Så att man får titta på, man använder olika källor här. Förutom då trender på arter så använder man även trender på habitat. Och det finns ju olika källor, Riksskogstaxeringen och till exempel. Och här har vi, och de, från Riksskogstaxeringen får man inte bara skogsdata, utan här har vi till exempel betesmarker av olika slag. Man kan se att många av dem har minskat. Den som har ökat är kultiverad betesmark då, som inte är så särskilt artrik. Och det kan man ju få för B-kriteriet då, där man behöver ha ett minskande art eller ökande och så vidare. Man behöver inte ha någon siffra på minskningstakten, men då kan man få indikationer från den här typen av data att det minskar. Så man kan känna sig ganska trygg med det. Och är det då en ganska ovanlig art som minskar och kan man se att den är fragmenterad då, så kan den komma in på rödlistan. Nu kommer jag in på det här med rapportering från naturkunnig i allmänhet då, som är väldigt viktigt. För jag har ju pratat om de här fina graferna jag har visat här. Det är en liten del av rödlistan egentligen, för de flesta arterna har inte sådana här fina grafer med trender. Utan vi har ju får sätta ihop de här minskningar av habitat, fragmentering. Och det vi sätter in i algoritmen då, det är ju utbredningsområdets storlek. Det är ju hur många lokaler det finns. Förutom då den här siffror på minskning då. Och där kan ju allmänheten hjälpa till väldigt mycket. Den kan påverka utbredningsområdets storlek genom rapporter på artportalen. Man kan återbesöka gamla lokaler. Det är väldigt viktigt att få kunskap om. Finns den här lokalen kvar när vi ska beräkna hur många bestånd det finns i landet av en art? Eller är den borta? Så att... Eftersom det saknas då data för trender för så väldigt många arter, så är det här väldigt viktigt. Och så även om det här kanske fått en mindre del i min presentation då, så är det en väldigt viktig del. Några slutsatser då från det här. Om man kan komma väldigt långt om man gör systematiska undersökningar som vi har sett för fåglar och fjärilar och även kärlväxter och en del andra. Vi skulle behöva betydligt fler sådana, inte minst för insekter där vi vet att de har minskat, men vi har väldigt lite data på det. Många vanliga insekter, vi misstänker att många vanliga insekter har minskat, men det finns lite data. Men även icke-systematiska undersökningar från naturkunniga personer är väldigt viktigt när rödlistan tas fram då. Och fortsätt rapportera, det är väldigt viktigt. Så, tack för det. Tack så jättemycket, Ulf. Då väntar en bok till dig. Men just eftersom det är en bok så tycker jag det är faktiskt värt att säga att du har verkligen slitit dig från ett jobb med en helt annan bok, men lika nördig som den här, får man väl nästan säga. Och vad är det för bok du håller på med? Ja, det är den kommande nationalnyckeln med lungsnäckor. Och det är dessutom bara första delen. Det kommer...
flera delar? Nej, eller? Det är faktiskt andra delar. Vi hade nakensnäcko förra här. Som också, men jag kan säga det här är den första nationalnyckeln som innehåller arter både på land, i sötvatten och marinarter. Jag vet att en del av de här, ja, det är värt att låta. Jag vet att en del av de här landlevande snäckorna är väldigt, väldigt små. Har du, kan du ge mig något litet insidertips på hur man kommer åt dem där? Alltså, hur får man se alltså, dem? Finns en del är underjordiska och väldigt svåra att se då. Det är problem när man ska rödlista dem. De kanske är väldigt vanliga då, men det finns ju några arter till exempel. Om man tar man lite blåbärsrit, valfritt blåbärsrit någonstans i Sverige skakade så ramlar det ner snäckor, nästan garanterat. Som håller någonting under, skakar lite och hämtar i mikroskopet. Ni har säkert ätit de här. Nej, det är... Ja, jag vet det gott om. Det finns tre arter ungefär som brukar finnas i blåbärsris. Som brukar finnas överallt? Ja, i stora delar av landet. Ja, när slutar vi? Ja, tack så jättemycket Ulf. Innan du lämnar scenen och du ska få din påse. Men så undrar jag också, har vi några frågor till Ulf? Ja, vi har fått in några korta frågor av rödlistan som jag tänkte ta. Och sen har vi fått en massa andra frågor också som jag tänker att vi tar med till Artdatabanken och hanterar på något sätt. Som jag inte tänker utsätta dig för de är lite för breda. Men korta frågor om rödlistan. Vet du hur många länder som använder sig av IUCNs kriterier inom EU? Jag har inte det på raka. Nordiska länderna och det är lite konservatism där. För man har haft ett system sedan 70-talet kanske. Då vill man inte byta det. Så det finns lite konservatism det gör det. Men i alla fall använder själva EU och IUCNs kriterier. Ja, det finns ju i rödlistor för Europa och globalt också. Och sen en fråga. Är det inte lite väl subjektivt med populationen ska vara mycket liten, då kan det vara rödlistat. Men är den bara liten så blir den inte automatiskt rödlistad. Jag förstår kanske inte riktigt fråga, men vi har ju olika tröskelvärden där för när en art ska vara rödlistad och så vidare. Och det är inte så att man tar bara, om en art har 10 punkter från artportalen så säger man att den har 10 lokaler, utan det är ett mörkertal man stoppar in också. Att man sätter ett troligt värde som oftast är högre än det här antalet punkter i artportalen. Och sen sätter man ett maxvärde och de vägs också in i algoritmen. Och en sista fråga. Om en art nu har varit rödlistat och minskat och sen stabiliserar den sig på en låg nivå, men inte mycket liten population, så hamnar den utanför rödlistan. Ja, det stämmer. Det är ganska förekommande. Det förekommande, till exempel bivråk har ju varit på rödlistan väldigt länge. Har minskat under flera decennier, då, men den har stabiliserat sig på en lägre nivå nu. Och åkt ur rödlistan senast. Och man kan ju fundera kring det då, men den hamnar på en lägre nivå. Det är minskningstakten som är väldigt viktig när man bedömer de arterna för att det ska få utfall. Och hur hanterar vi det då? Att de trillar ur rödlistan, men det har inte blivit bättre egentligen? Eller har Nej, men utgörande risken och stabiliserar sig så är det, då är den lägre. Tack så mycket. Tack.